Hedemorans rymma par, studentskorna Eva Holmlund och Elisabeth Lindgren. Hedemorapojkarna Daniel Dammare och Dan Edström. Välkomna till På rymmen. Det här är ett program som pågår 24 timmar per dygn, 7 dagar i veckan. Och om man ska dra en slags parallell så blir det väl ett slags avancerad kurragömma. Ni ska få träffa de 4 rymmare som är ute på rymmen om en liten stund. För de står i varsin telefonkiosk och trycker för närvarande. De kan bara åka fast i kvällens direktsändning, bara det. Och de har alltså spårhundar som vi tror är någonstans i närheten av där de befinner sig. Men det här programmet, det startade egentligen för en vecka sedan. För att det var på Katarinahissen förra fredagen, på Katarinahissen mitt i Stockholm som vi släppte iväg dem. Det var lugnt, det var en alldeles underbar morgon. Och jag tror att det var det absolut sista av lugn och ro som de här rymmarna fick för den här veckan. Så här gick det till. Äntligen så är det dags att ge sig iväg. Här... På startlinjen vid Katarinahissen mitt i Stockholm står våra 2 första rymmarpar. Eva Holmlund och Elisabeth Lindgren, Dan Edström och Daniel Dammare. Rymmarna måste lämna ifrån sig alla personliga tillhörigheter och utrustas bara med varsin kamera och en mobiltelefon. Redo för start är också TV4s spårhundar Sofia Eriksson och Mikael Reutersvärd. Martin delar också ut veckouppgiften som rymmarna måste fullgöra varje dag. Och så var det dags för start. Rymmarna får ett litet men säkert försprång genom hissturen ner till slussplan. Spårhundarna måste springa runt. Det var faktiskt 13 000 personer, 13 000, som ville ge sig ut och bli rymmare. Det är inte så illa. Men vi har då av dem valt ut 16 stycken par som ska vara med oss de här veckorna. Och de fick genomgå en del tester. Inte så mycket när det gäller styrka och machohet och sånt där, utan det gällde uthållighet. Men framförallt så gäller det att vara smart, att ha fantasi och att göra det som spårhunden kanske inte riktigt räknar med att de ska göra. Men som i alla spel och alla lekar så krävs det vissa regler. Rymmarna ska hålla sig ute i 7 dagar. Det enda de får ha med sig är en kamera och en mobiltelefon. Ingen privat packning. De måste klara sig på 300 kronor var om dagen. Rymmarna får bara resa med allmänna kommunikationer som buss, tåg, flyg eller taxi. De får gå till fots eller cykla. Men rymmarna får inte lifta, varken med privatbilar eller yrkestrafik. Rymmarna får aldrig stanna i en kommun mer än 24 timmar. De får aldrig korsa sin egen resväg eller återvända till en kommun de redan varit i. Möjligheterna krymper alltså för varje dag som går. Rymmarna måste rapportera sin position till spaningen 2 gånger om dagen, på morgonen och på eftermiddagen. Dessutom måste de tala om vilken bankomat de har tagit ut sina pengar i. Rapporteringen sker hela tiden med en timmes fördröjning för att ge rymmarna försprång. Mellan midnatt och klockan 06 måste rymmarna vila och då får de inte lämna sin sovplats. För att vinna dagsvinsten måste rymmarna utföra ett uppdrag varje dag. Om rymmarna misslyckas med uppgiften, om de bryter mot reglerna eller om de blir filmade av spårhunden förlorar de hela dagsvinsten. Allt rymmarna gör måste filmas och banden ska skickas in varje dag till TV4. Enda gången rymmarna kan åka fast är under direktsändningen när de står i en telefonkiosk någonstans i Sverige. Om de klarar sig får de fortsätta rymma en vecka till. Jag sa tidigare att rymmarna står i varsin telefonkiosk. Jag menade naturligtvis i 2 telefonkiosker, för det är ju 2 rymmarpar. Nå, spårhunden behöver inte alls vila den här tiden mellan klockan 24 och 06, utan de får jaga dygnet runt om de vill. Och deras enda uppgift under veckan, det är att försöka filma de som är på rymmen.
De som är på rymmen ska ju då utföra ett uppdrag och icke bli filmade. Utför de uppdraget och blir icke filmade så att säga, då är det så att de har fått 5000 kronor i dagsvinst. Och det här ska då spårhunden försöka eliminera. Spårhunden har hjälp av ett helt hyde av spanare här uppe. Och de här spanarna ringer, kollar tågtidtabeller, de försöker lista ut saker. Under ledning av Göran. Ja. Där är spaningsledaren. Det här är Göran Bergström. Göran Bergström, som vi också kallar för Lillgrisen. Tack ska du ha. Du har varit polis i 22 år, varav 10 år som livvakt. Jajamän. Ja, så bland annat för kungen. Ja, kungen. Eller hela kungafamiljen. Ja, ja. Lär man känna kungen då? Ja, det är klart man gör det när det är, man åker i samma skidspår eller i samma lift eller sånt. Så Göran känner kungen. Ja, nu, hur går sån här spaning till? Ja, man säger så här. Vårat motto är att utan spaning, ingen aning. Ja. Motorn i allt spaningsarbete, det är våran spaningsredaktion. Ja. Vi försöker att planera framåt genom att skicka ut såna här faxmeddelandet, efterlysningar till taxistationer, kartor. Och så har de kartlagt rymmarna så att de vet på ett ungefär vilka som är deras vänner, vad de kan tänka sig. Vänner, bekanta i hela Sverige. Vilken är skillnaden mellan att jaga såna här rymmare och riktiga rymmare? Jag tror inte skillnaden är speciellt stor, för att jag tror det här rymmarparet som är ute nu här på olika håll, de reagerar precis som vilken rymmare, normal rymmare som helst, som skulle rymma från polisen. Det. Ja, är det så har du alla odds med hjälp av alla de som sitter där bakom att faktiskt lyckas ikväll. Och ni är väldigt beroende av tips. Är det nu någon som tycker att man bör hjälpa spaningsledningen och jobba mot rymmarna, så kan man alltså kontakta er på det här telefonnumret 08 640 14 00. Men där kan man också tänka sig att rymmarnas kamrater ringer och lämnar falska tips. Det har vi ju redan fått in. Och det är ett stort problem. Därför måste vi ju alltid värdera och analysera de tips som kommer in. Självklart. Ja. Okej. Okay. Tack så mycket. Fortsätt spana. Det är strax dags att starta den slutliga jakten. Då har de 60 minuter på sig, spårhundarna, för att hitta rymmarna. Men först ska vi naturligtvis träffa de som är på rymmen. Vi börjar med Dan och Daniel. Och deras största problem när de skulle ge sig ut på rymmen, det var hur de skulle klara sig utan sina mödrar. Redan som barn var denne dalmas från Hedemora redo för upptåg och beredd att anta utmaningar. Han bestämde sig tidigt för att arbeta med andra människor, och efter vård- och fritidsledarutbildningen gav han sig ut i yrkeslivet. Han fick till och med betalt för sin favoritsysselsättning, att leka. Ja, jag är ett litet barn i mig. Tycker om att leka. Utmaningar och sånt, tycker jag. Det största barnet på Trotsgatan 41 i Falun. Han är 8 år. Och 26. Och 50. Han är en väldigt komplex person. Han är många personer igen. ...1971 föddes han i Långshyttan utanför Hedemora, och han hade, som han säger själv, nästan en för bra barndom. För denne flitige och samvetsgranna strateg blev journalistjobbet ett naturligt val. Den stresstålighet som han har lärt sig i yrket kan nu komma väl till pass. Min slöhet gör att jag gärna försöker hitta enklast möjliga lösningen på de flesta problem. Och jag vill förhoppningsvis vara så pass kvicktänkt så att lösningarna kommer snabbt. När han väl har bestämt sig för någonting, då är han som en åsna. Så att just det samspelet är lite orolig över faktiskt. Vi kommer att vara väldigt förutsägbara och okonventionella. Vi har många utvägar. Det är ungefär som man skulle sätta en snurra i spel på en Sverigekarta. Man vet aldrig vad det händer. Dan och Daniel har alltså en helt egen fanclub från Hedemora här. Dan och Daniel, ni är nu i den telefonkiosk som ni har valt ut alldeles själva. Var är ni någonstans? Tjena, Martin! Hej, var är ni? Ja, vi står väl i Göteborg. Göteborg, jaha. Alltså, nu har ni varit ute på rymmen en hel vecka, och nu är det snart bara en timme kvar innan ni har vunnit de eventuella pengar ni har samlat ihop under veckan. Har ni sett någonting som kan vara misstänkt runt omkring er, som har åkt förbi och tittat och tjoat eller sådär? Nej.
Ingenting, ni är ganska säkra. Ingenting, vi känner oss väldigt säkra. Precis som vi har gjort nästan hela veckan. Vi ska se motsatsen snart. Ha, är ni trötta? Ja, det tär på krafterna här. Ja, det är... Men det är kul. Ni är lite av... roligt. Ni är lite av snarkare båda två, vet jag. Ja, bra. Ja, vi önskar er lycka till och ska tala med den person som är på... Åh, oh, förlåt! Ah, vi måste starta klockan så det är bara en timme kvar. Är ni med? Ja, ja. Från och med nu! Okej. Okay. Kom igen, Sofia. Där har alltså klockan gått igång och för att hjälpa grabbarna lite ska vi alltså prata bort lite tid med den person som är på jakt efter de här killarna. Det är den tjej som har varit ute i en annan stadskamp under sommar men nu är i svenska städer överallt och förföljer dem. Sofia Eriksson, hej! Hej Martin! Du ser ut att stå på en mycket aktuell plats. Ja, Ullevi kanske många känner igen. Jag tänkte faktiskt att jag skulle be kanske några IFK Göteborg-spelare om hjälp. Vem vet, de kanske vill hjälpa mig att leta i alla telefonkiosker. För jag är nämligen också i Göteborg. Okej, du har alltså valt, eller de har valt ett ställe som har 200 telefonkiosker, du vet om det? Jag vet, och jag vet också efter hela den här veckan att de är väldigt smarta. Och jag anade faktiskt rätt tidigt att det skulle bli en sån här stor stad. För de vill att jag ska jobba ordentligt. Ja. Nu när det bara är 59 minuter kvar så ska jag tala om för det. Jag tror inte att det är slut på tokerierna från grabbarna. Jag tror att de har gjort någonting som vi kommer att få se. Men vad det är, det vet jag alltså inte. Men jag tror det såg ut så. Martin, ja? Kolla här. Vad har du där? Ungar, jag har fått en extremt bra idé. Kom. Vad heter du? Jens. Och det här är dina kompisar? Ja. Ja, vad bra. Jag är på jakt efter två killar som jag varit på jakt efter en vecka sådär. Redan. Jag tror att vi lämnar Sofia där med ett lycka till när hon engagerar stora delar av Göteborgs befolkning att gå över som femte kolonnar och jaga de svaga. Men det där väljer man ju själv. Ja. Det andra rymmarparet, det är Liz och det är Eva. Och första gången som de träffades var på en flygplats utanför New York. Det har vi tyvärr inga bilder ifrån, men ni ska ändå få veta exakt vilka de är. Skånska Fjälkinge såg hon dagens ljus, denna utåtriktade och pratglada socionomstuderande. Tidigt blev kontakten med andra människor något av det viktigaste för Elisabeth, som också hyser stor kärlek till djur och natur. Men det största intresset är kanske resor och främmande kulturer fulla av äventyr och utmaningar. Jag är väldigt, väldigt tävlingsinriktad. Tycker inte om att förlora i någonting. Och så är det. Jag tycker inte om att förlora i det här heller. Kommer inte tycka om det. Alla som känner Liz vet att det är väldigt svårt att beskriva henne, för hon har sån utstrålning, hon har sån kraft, det är en sån fin människa. Hon är väldigt gott och varmt hjärta, men samtidigt så är hon inte rädd att ta för sig. En novemberdag i Örnsköldsvik 1974 föddes Eva som den yngsta av två systrar. Redan i unga år var hon en teaterapa som gillade att klä ut sig och spela pajas. Gemensamt med sin rymmarkollega har hon intresse för djur och natur. Hon är vegetarian och hon lägger stor vikt vid andlighet och inre värden. Intressen som har lett henne till många av jordens hörn. Jag älskar verkligen nya äventyr när man inte riktigt vet vad som händer och man får vara spontan, och tycker jag. Hon är ju inte feg för någonting alls. Hon går rakt fram. Alltså hon är inte rädd för att möta några människor, inte rädd för att möta några situationer, inte alls. Ingenting. Vi har väl tänkt lite grann, men sen har vi bara slopat alla tankar på att planera. Det är liksom min mening. Vi är lite mer för det här lurifaxeriet och så tar vi dagen som den kommer. Det tror jag tycker vi är helt okej. Liz och Eva står i en telefonkiosk någonstans. Hej Liz och Eva. Hej. Vi drar igång er klocka med en gång. Spårhunden har en timme från och med nu. Där är er tid igång. Har ni valt ut en bra telefonkiosk? I så fall, vilken stad är det i? Var är ni? Västerås. Västerås. Inte lika stor som Göteborg, men något svårare än Målilla i alla fall kanske. Ja, är det ett bra val tycker ni själva? Ja, det tycker vi. Vi får se om det är lika bra som ni säger att det är. Den som är på jakt efter tjejerna ska vi tala om exakt nu. Det är en kille som har varit den första svensken på Mount Everest. Han är inte klok när han är ute och jagar. Han ger sig aldrig. Det är Micke Reutersvärd. Micke? Hej Micke. Hallå Martin.
Jag hör dig knappt. Ja, du hör mig knappt. Men du blir snart starkare, tror jag. Ja, jag tror att det snart blir starkare. Ni ser på Mickes blick att han har ett lätt koleriskt intryck, för han har jagat i en vecka och han ger aldrig upp. Var är du någonstans? Ja, där kan vi alltså se på en karta att han befinner sig någonstans på Tivoli vid Rocklunda idrottsplats. Just Västerås marknad, Martin. Västerås marknad, jaha. Har du några idéer om vad tjejerna kan vara? Du har 44 stycken telefonkiosker att välja på. Vet du hur stor Västerås kommun är? Nej. Den är jättestor. Jaha. Men vad har du för idéer om hur du ska lyckas då? Taktiken är, jag behöver hjälp av allmänheten. Att de ringer, hjälper mig, goda vänner, alla ni ut och kolla. Jag kommer köra den rutt jag kan och försöka täcka igenom så stort område som möjligt. Men det är tips från allmänheten som jag behöver. Ja, nu när det alltså är en liten stund kvar önskar vi Micke lycka till. Det är alltså bara 58 minuter kvar innan han har hittat tjejerna någonstans. Och då, mina damer och herrar, så ska vi titta lite på den resväg som grabbarna har valt under veckan. Det började på Katarina Hissen. Dan och Daniel startar norrut och tar sedan en sväng runt Mälaren i början av veckan. Så långt tycks de föredra korta förflyttningar i relativt tätt befolkade områden. Småningom byter Dan och Daniel taktik och gör en avstickare mot de trygga hemtrakterna i Dalarna. Och resan avslutas med ett jätteskutt med flyg till Göteborg. Det här var faktiskt en ganska smart resväg som grabbarna tog, för att om de klarar sig ikväll, då har de lämnat fältet fritt så att säga, för att antingen gå söderut eller norrut. För det är ju så, om man skär av den linje som ni såg där som de har tagit den här kurvan ner till Göteborg, då förlorar man sin dagsvinst på 5000 kronor. Klarar de sig ikväll, då ligger landet öppet söderut eller norrut. Vi ska ta och titta lite på vad som hände för dem under veckan. Direkt efter rymningen kommer vi in och då sitter grabbarna på tunnelbanan. Okej, Daniel. Ja. Läs vårt uppdrag. Vi kör det. Ja. All right. Det här var jobbigt. Hon hittade oss aldrig. Nu är det dags. Det är uppdraget. Här. Spänning, spänning. Uppdrag. Dan och Daniel. Ni ska varje dag ta en fika hemma hos en rikskändis på orten och avsluta med ett gemensamt uppträdande. Ops! Ni måste få med er ett signerat fotografi. Piece of cake, säger jag. Ja, det är lätt. Ja, vi är vid Hornstull. Det var mitt finger där. Vi ska till Borgagatan. Alltså, våra underbara kompisar ska vara vårt gömställe här en tid framöver. De gömmer sig mer än oss, för de gömmer sig för kameran. Så vi återkommer när vi har något intressant att berätta. Ja, det gör vi. Ja, Daniel, du har kommit på en idé här. Ja, jag råkar ha med allt skägg. Titta. Ja. Slät som en barnstjärt. Kan man säga. Mm. Visst är jag olik med. Ja, alla flickor är ju smälta som Ale. Margarin. Se bara, de vet vad alla kändisar finns. Så där, välkommen. Hej, Stig. Sofia. Hej, Sofia. Kommer från Rymmen. Ja. Kolla lite, du vet vad alla kändisar är. LDN. Ja. Lasse Berghagen. Ja. Sen har vi ju Ulf Ekberg och Emma Sjöberg. Där har vi också Malin och Tommy. Malin och Tommy Nilsson. Mona Sejns har vi Österlen också. Ja, det är det vi säger. Har du tur på Gotland så kan du också träffa Bosse Larsson. Hade inte du träffat på han som gjorde boktipset? Någonstans där. Bonte? Mellqvist? Ja. Ja. Då så kör vi. Nina, Nina, Nina. Vem, är det någon av dina polare som känner då? Litteraturvetenskapliga institutionen. Ja, vi kan åka till Nacka och på Göteborg. De ska upp också. Ja, och du kan ju faktiskt åka till Vaxholm och träffa, vad heter han, Gösta Lindahl. När Sofia letar rymmarna, letar hon så här. Hon letar alltid rymmarna, både här och där. Hon letar sina axlar, hon letar sina tår. Hon letar sina öron, hon letar sina lår. Vad
Vi har ett personligt meddelande till Daniel och Dan. Daniel och Dan. Kan ni vara vänliga att komma till informationen inne i Cityterminalen? Det är snabbt och det är viktigt. Ja, det är fantastiskt. Jag gömmer mig bakom det jag har kommit på. Det var två tåget utan pengar och biljett. Ja, vi är med på TV. Vi är med på TV-program som heter På rymmen på TV4. Ja. Och lite av sporten och grejen att... Det är tåget heter, vet du. Det är det. Ja. Kan vi inte få jätterapportera? Vi kan inte få köpa biljett på tåget då. Jo, ni har ju inga pengar. Jo, vi har pengar som kan göra det, men vi gör ju försök. Ja, men det är bara handla. Det är bara handla. Okej, fram med pengarna. Kommer en hårt arbetande kvinna i sina bästa år. Ja, men hej! Tjena, vad fint. Välkomna. Här inne bor två kamrater till Dan, Daniel. Och jag misstänker att kanske är här de sover. Jag har ringt, ingen som svarar. Danne! Ja, de har ingen mat här, så vi ska försöka ta oss ut en sväng och... Jag ska fixa någonting att tugga på. Okej, två burkar ravioli. Jag köper lite bröd. Så har vi frukost till småningom. Di. Hotellpåsen. Skål Sofia. Skål Sofia. Det är lördag. Det är dag två. Klockan är ungefär 6 på morgonen. Livet som spårhund är rätt tufft och hopplöst. För vi har ingen aning om vad de är. Vi har dock bara chansat. Dan har tvingat iväg mig. Jag är otroligt trött kan jag säga. Det känns som att jag har grus i ögonen. Killarna har just rapporterat sin sovplats till spanarna, helt enligt reglerna. Ja, nu är vi på väg mot Uppsala då för att besöka den här sovplatsen där killarna sovit. Här har de sovit, killarna. Och här är ett meddelande till mig. Rymma Limrik, en stackars flicka från huvudstaden sålde sin själ och började jobba för span. Men hon skrek för sitt liv så det stänkte sig liv. Vad fan är Daniel och Dan? Ah! Vad är det? Högt osannolikt. På darriga ben går Dan och Daniel mot sitt första uppdrag. Ett besök hemma hos barndomens tv-idol. Hej, hejsan. Hejsan. Hej. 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 Na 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 ni na. Dagens boktips. Nu har jag gett upp Uppsala och begett mig till Gävle. Och jag tror att han kanske är ute för kommissarin som... Råde! Kom igen! Lite hockey här. Jag har klätt ut mig, inget känner igen mig. Alla tror att jag är en brunmästare som sitter här. Och snart kanske de kommer. Vänta. Svara nu bara att jag ska bli inropad. Då behöver jag spela. Och vart han hasar? Ja, det får ni veta om ni läser. Här har Lindgrens vems lilla mössa. Det är ju inte mossa, inte. Mössa ska det vara. Ja, absolut. Na na ni na ni na na. Ni na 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 ni na. Ni na ni na ni ni na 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 ni na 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 ni na. Ja. Det är så att vi ska ta oss runt i Sverige med väldigt, väldigt begränsade medel. Så vi tänkte höra, får vi åka med dig till Sala? Han ser ut som en snäll busschaufför. Ja, jag gör ju tjänstefel, men okej. Okej, tack så hemskt. Åh, du är underbar, tack! En snäll, väldigt, väldigt snäll busschaufför. Samtidigt som rymmarna får sin första gratisresa på väg mot Sala är Sofia helt offside i Gavlerinken.
Jag är totalt slut faktiskt. Och jag tänker sova. Så jag tänkte säga ett jätteroligt sak. Jag tänkte säga god natt, kameran. Det var ju lysande med Stefan Mellqvist. Dan och Daniel. Lysande med Stefan Mellqvist. Ja, jag har ju alltid undrat allihopa var det där kommer ifrån. Och nu vet vi. Det var ett scoop verkligen alltså. Ja, det var det. Han har inte avslöjat det där tidigare vad vi vet. Ja. Det var en riktig charmknutt ni mötte på SJ där också. Ja, visst, han var trevlig. Vilket löjligt program. Han var en lysande ambassadör för Statens Järnvägar. Ja, visst. Ja, tjena gammal, jag bara handla. Ja. Alla duger vi till något. Nå, vi ska till en annan del tillsammans med TV4. Till en annan del av Göteborg. Sofia, hur går det för dig? Vi ser att läpparna rör sig men vi hör ingenting. Väldigt körigt. Väldigt körigt. Ja, nu har jag fått ett tips här. Att hon skulle vara väl lite värd. Det tänkte jag ungefär. Det är vad killarna brukar gilla liksom. Du var ganska bortkollad i början av veckan där. Ja, men... Jag känner att ibland så är jag himla rätt, fast det blir himla fel på något sätt. Fast just nu så kan inte jag riktigt prata med dig, för nu närmar vi oss en telefonstopp, förstår du? Ja, jag ska tala om att resten av veckorna för grabbarna, veckan där, blev ju betydligt svårare när Sofia blev varm i kläderna. Hej, kan du ställa upp med ett bra pris på det? Ja, vad kostar det till då? Någonstans 150 spänn ungefär. Ja. Okej, då tar vi det. Efter avlagd morgonrapport vill Dan och Daniel så fort som möjligt ut ur Sala. Ingen Sofia så långt ögat kan nå. Men så långt efter är hon inte. Sofia har redan hittat fram till Taxi Sala, de som körde killarna till tåget. Va? Vad är det Stefan? Tjena, här är min kompis Daniel. Tjena. Vi är ute på rymmen. Så sitter vi här hemma hos Hasse och har fått Ovanåkers bröd. Hembakat. Ja. Det är Ovanåker. Men vet du? Jag ber på mina borg. Det är nämligen så att annars... Vi har inga spår. Och till slut ger Taxi Sala med sig och berättar om en bandystjärna i Västerås. Titta. Vad vill han ha? Vi måste skicka blommor. Vänta, jag hörde morse. Det är inga kändisar i Västerås när det gäller bandy. Då får vi bara stryk. Hasse pratar med Sofia. Du är rätt stad, ja. Du måste veta om du är i Västerås själv. Ja, jag vet inte om jag vill avslöja mig. Att vi ska inte ta dem, vi ska bara liksom filma dem lite smyg och sen så är vi klara. Ja. Ja, okej. Jag ska göra det. Ha det bra, hej. Jäklar, vad sa hon? De är hemma hos min brorsa nu. Oh shit, ja, det... Nu lär vi dra. Två extremt nervösa rymmare fullföljer uppdraget med Hasse bakom V-bom. Va? Ja, visst. Kolla, hur går det för Daniel om han gör samma sak? Ja, ni bara springer iväg. Alltså. Mm. Okej, okay. Ja, då har vi gjort ett litet framträde. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Går det att ta sig bort här? Vet du vad? Det är jättebra. Du får dra ner bara rätt ner på stan där. Ja. Så behöver ni inte busstationen eller något där, eller? Ja, jag vet inte vad vi tar. Ja. Okej, tack så hemskt mycket. Hej. Hej Taxi Västerås, jag heter Dan och jag och min kompis Daniel är med i ett tv-program på TV4 som heter På rymmen. Kan ni hjälpa oss att komma ut ur stan fort? Vi har krissituation. Snälla, säg inte så det. Gustavsgatan 1. Sitter vi utanför en liten skogsdunge där, utanför ett gult hus. Tack, vi kommer. Men Sofia lurar i buskarna. Taxi Västerås avslöjade killarna och Sofias förklädnad var mycket lyckad.
blir bättre än sex. Det är så jävla bra. Ja, den Ola som det pratades om i reportaget här, det är ju Hasses brorsa då, Ola Johansson, båda landslagsspelare i bandy, men det känner ni säkert till. När man krockar så här rent fysiskt, rymmare och spårhund, det är inte direkt meningen. Då har vi regeln att då blir det det som vi kallar för timeout, ett ganska populärt begrepp nu för tiden. Då blir det så att rymmarna får ge sig iväg och får en timmes försprång och sen sätter spårhunden igång igen. Så då är jakten igång redan efter en timme. Dan och Daniel. Ja. Inga mystiska saker än nu när det är cirka 40 minuter kvar bara. Nej. Ni ser ingenting? Nej. Nej, ja, det går bra för er. Vi ska se hos den som jagar er, hos Sofia, hur det går för Sofia. Hej Sofia. Du sa, när du hittade killarna där så sa du, det här är bättre än sex. Skulle du kunna redogöra lite för det? Nej, men det, man blir så otroligt. Om man har jagat någon så länge som jag gjorde och väntat vid de där bankomaterna och väntat utanför de där portarna i flera timmar. När man då ser dem, då blir man så, det går inte att beskriva. Då är du bättre än att vara pigg i bäret sådär. Ja, visst. Jo, men det är otroligt. Här hittar jag en motorcykel. Vänta, det här är perfekt. En motorcykel. Ja. Hej. Sofia heter jag. Jag är i extrem panik här. De här killarna är jag, jag tror att vi lämnar Sofia och sin egen span i Göteborgstrakten. Och så ska vi kalla in Göran. Kom. Om vi skulle beskriva grabbarnas sätt att rymma, hur ska vi säga då? Ja, de har varit väldigt noggranna. De har åkt mycket korta distanser. Ja. Det verkar som de har planerat det här väldigt, väldigt bra. Ja, och jämför man det med tjejernas sätt så är det deras sätt mer känslomässigt, eller? Ja, det verkar vara dagsformen som har varit avgörande där. Om man sammanfattningsvis säger så då, grabbarna rymmer med hjärnan och tjejerna med magen, vilket är bäst? Ja, jag tror att en mix är det absolut det perfekta. Ja. Fortsätt spana för jag vet att det dräller in telefonsamtal. Vi ska ta och titta lite på vilken resväg som tjejerna valde. Om det är så att Göran har rätt, har de rest med magen? Titta får ni se. Eva och Liz tar rejäl sats och flyger upp till Norrland redan andra dagen. Här känner de sig hemmastadda och de har skaffat sig ett rejält och svårintagligt försprång gentemot spårhunden. Sen zigzaggar sig tjejerna neråt genom landet med hjälp av buss och tåg. Via Karlstad och Örebro landar Eva och Liz till slut i Västerås. Tjejernas resväg var ju lite långt bort sådär, vilket kanske kunde ha blivit lite problem för spaningsledningen. Men nu när vi ska se hur det har gått för dem under veckan så ska ni veta att de har dragit från Katarina isen rakt ner, men stack ingenstans. När vi kommer in i filmen så sitter de alltså och trycker under en trappa under slussen, och där uppe en trappa upp så kutar Micke Reutersvärd runt som ett skollatroll och kan naturligtvis inte hitta deras gömställe. Nu har alltså rymmen satt igång. Vi har gjort oss. Ni ska varje dag anordna hoppningstävling på den stora torg med minst 5 personer iförde sin yrkes. Jag måste tillhör samma yrkes. Vi fick ju alltså inte ha några socker i fickor och så, men det var ingen som sa någonting om det är våra sockar. Väckarklocka. Teacher, man får en akna. Jag har en gul akna. Hade jag något mer? Yes. Peter, är det ditt namn? Petri. Kommer du från Finland? Ja. Ja. Vad fint namn tycker jag. Det är jättefint. Då har jag en kompis ändå som... Efter en stund vågar tjejerna rymma vidare. Planen är att ta sig ut ur centrala Stockholm till Solna. Okej. Nu ska vi ta lite taktiksnack här. Nej, det är lugnt. Vi är så himla bra så han... Jag tror att han kommer bli ganska knäckt bara av tanken att han ska jaga oss. Men nej. Det är inte en lätt uppgift. Jag är nästan 100% säker på att de har dragit till Göteborg.
Efter lunchrasten smyger Eva och Liss vidare till Solna station där de tänker hoppa på flygbussen till Arlanda. Men var ligger busshållplatsen? Där höll det på att gå illa. Hej, vi är med i ett tv-program som heter På rymmen på TV4. Och vi är alltså på rymmen och vi har inga pengar. Vi undrar om vi kan få lyft med dig till flygplatsen. Oh. Tack! Tack, tack, du är en ängel. Yes! Allting är helt okej, alltså. De har sett sig pendeltågstationen i Solna, sa du det? Okay. En bortkollrad Micke får ett välbehövligt tips. Spärrvakten på Solna station har sett två tjejer ta flygbussen. Vet du var de tog vägen? De var på andra sidan, eller? Vi vet att de sitter på en flygbuss. Den rutinerade spanaren Mikael Reuterstedt har givetvis en förklädnad för alla tillfällen. Som städare kan han nu helt obemärkt bevaka alla inrikesavgångar. Väldigt likt, måste jag säga. Men inte den här. Hon var inte. Ska vi gömma oss på hotellet, tänkte vi. Ja. Nu hoppas vi. Det här är ett jättefint hotell. Jag fick bo här en gång när jag försenade att jag skulle på en resa. Mm. Så jag vet att det är ett riktigt fint hotell. Så att om vi är riktigt försiktiga här nu så kan det här gå. Hej. Jag heter Liss och det här är Eva. Och vi är med i ett lilla vän. Här har vi det bra. Så gott allihopa. Micke försöker ta reda på om tjejerna är kvar på hotellet. Okej. Ja, tack så hemskt, hemskt mycket. Såg han nervös eller stressad ut? Men hotellpersonalen tiger som muren. Ja, men han var rätt het då. Och Micke måste leta vidare efter andra källor. Du ska alltså undercover guida tjejerna så att de känner sig säkra när de går till flyget. Ja, och du har sagt så här till Micke har tur. Han träffar säkerhetsvakten Björn som har lovat hjälpa tjejerna till inrikesterminalen. Men du ska vara deras liksom safe som kollar efter. Jag ska hämta dem om... Då har vi vår eskort till vår gate. Fett gate. Sen när de kommer dit och håller här så det kommer in på morgonen. Vi har filmat tjejerna. Vi vet efter våran superhjälte Björn som har hjälpt oss. De är på väg till Umeå, torrflyget. De ska åka till moster ikväll på släktträff. Så vi sticker det fortaste vi kan till Umeå om vi bara kommer ut från den här flygplatsen. Då, så här. När planet landar i Umeå klockan 14.35 är Micke i höjd med Sundsvall och har bara 25 mil kvar att köra. 1, 2, 3, tjejerna klarar första uppdraget galant. Rockringstävling på Stora torget med rockringar från Evas faster och 5 taxichaufförer. Vad tycker ni? Visst var det bra? Eva och Liss känner sig ganska nöjda och säkra och tar sig till och med tid att gå på släktfesten i Umeå. Fy fasen vad vi är duktiga. Det är nog en rymmares absolut värsta mardröm. Tack. Nu är vi
vi på rymmen. Vi är rätt smarta, du bruden där. Ja, men det visste du väl. Ja, vi fick det bara bekräftat än en gång. Klockan är alltså snart 9 på kvällen. Vi ska åka tåg 2,5 timme till Långsele. Eva och Liz har åkt taxi till Vännäs och därifrån fortsatt med tåget till Långsele. Det är närmare 30 mil från Umeå, där Micke sent om sidor hittat fram till släktkalaset. Hej! Hej vår vän. Vad du ser snäll ut. Den var fin. Visst är den? Ja, hej! Hej! Liz, kan du hålla den här, för den är jättetung för mig. Visst kan jag göra. Nu ordnar tjejerna nattlogi på Långsele station. Godnatt, godnatt. Och Micke spanar vidare på släkten. Det är otroligt många som ringer till vår telefonsluss och vill ge tips. Men vi tror att rummen har väldigt många vänner. Därför att trots att vi vet att de finns, grabbarna i Göteborg och tjejerna i Västerås, så ringer de och säger att de står i en telefonkiosk i Ystad, de står i en telefonkiosk i Kiruna. Och vi tror att ni får komma med lite bättre tips om ni ska lura spaningsledningen. Liz och Eva, hur mår ni? Har ni sett någonting? Jättebra! Det är 33 minuter kvar, 32 och en halv, innan ni har klarat er och kan ge ut på rummen igen. Hur känns det nu då? Känns bra! Vi är sugna på iväg igen. Det gör ni? Ja! Ja. Ni varit lite blåsta där på Arlanda, vet ni om det? Ja, men skämtar du? Den där vakten var inte att lita på riktigt. Nej, det var fult ju! Om vi skulle träffa han igen så. Så vad då? Så ska han få stryk. Nej, det skulle han inte, men han skulle få en ordentlig tillsägelse. Tjejerna är så här när det får man säga från på skarpen. Ja, men en liten del av den skulden har faktiskt Micke Reutersvärd. Micke? Ja, tjena Martin. Det var inte så snyggt gjort att lura tjejerna på det där sättet, tycker jag. Lite kul var det. Jo, du var väldigt söt som städare, det tycker jag nog. Sådär. Men det var rent moraliskt förkastligt, tycker vi, även om det ingick i reglerna. Hur går det för dig att jaga? Det går ju faktiskt jättebra, höll jag på att säga. Vi har hunnit med 7-8 kiosker. Jag är nere i centrum just nu. Ska vi titta på en karta var du är någonstans? Vi tittar på en karta var du, någonstans du är i Västerås. Här. Då kan vi se att det tips som är in här då, där har ett tips sagt att där är tjejerna. Och här nere är Micke då i sin bil. Det lär väl ta en 4-5 minuter om han kör riktigt lagligt som han ska, vilket han måste göra faktiskt. Och ta sig till den platsen. Nå, det finns alltså människor, har vi märkt i vår telefonsluss, som gör allt för att skälpa för rymmarna. Men det finns också de som gör allt för att hjälpa rymmarna. Det ska ni få se nu. Det är väldigt kallt här nu, som ni vet. Lite mörbultade efter en hård natt drar tjejerna vidare. Så läfte jag om 2-3 minuter. Eva och Liz tar morgontåget via Sollefteå till Härnösand. Men nu tycker jag vi går till OBS som ligger här bakom och försöker få tag på rockringar utan att se vilken tid de öppnar och så. Det känns att de har det här på luft. Vi har kört som tokiga från Umeå och vi missade att genskjuta tåget i Sollefteå med 9 minuter. Vi vet att de har sovit här. Vi ska se om vi kan hitta någon som kan ge oss lite ledtrådar. Tror du inte ni har några rockningar här alls? Nej, tyvärr har det slut i sommar. Jag skulle få tag på det idag. Rockring? Ja. Tänk om du har en hemma privat. Ja, kanske. Hemma privat, ja. Har du det? Kan du ringa till din fru? Ja. Thomas Berglund på OBS blir tjejernas räddning. Hemma hos frugan finns rockringar. Kolla! Yay! Tack så jättemycket! Men båda två har en känsla, eller hur Eva? Mm.
Jag vet inte varför. Jag vet egentligen inte varför vi har fått den, men det känns precis som han är här. Eva och Liz anar inte hur rätt de har. Här, brandstationen. Räddningstjänsten Härnösand. Hej. Hej. Välkommen. Tack, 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 tack. Tjena, det är Micke på taxi Härnösand. Du, jag tänkte fråga, har ni gjort den här grejen med tjejerna? För vi ska ju eventuellt hämta upp dem nere på torget, så ni är klara. Ja, men då så, då kan jag glömma. Perfekt. Jo, topp, tack. De var klara. De har gjort sitt uppdrag. Så ganska skönt, för man vet att inte han kan ta oss idag. Han har ju allvarligt talat, han har ju inte filmat oss idag. Tycker du vi är för kaxiga? Nej. Han är där. Va? Är vi nu? Två killar var det. Två? Hur så? Ja, vi måste komma. Är du en, är ni som jagar dem där? Eller? Försök. Stanna, in i hemma. Hos oss där, här var det. Vad tog jag? Ja, det vet jag. Vi åkte iväg, du vet. Vi fick alltså, åka med. De försvann med taxi eller? Ja, det vet jag inte. De hade fått låna ringarna. Ja. De hade några rockringar. Men de åkte inte med er upp? Nej, nej, nej. De gick inte hit heller? Nej, vi erbjuder dem, men de fick ju inte åka. Vi ska visa upp ett fönster. Så att men, du hänger med de ska inte få se er och fika? Nej, nej, nej. De skulle iväg någonstans. De var ju jävligt stressade måste jag säga. De hade trådar utanpå kroppen. Ta det lugnt för att de är ute och letar. De är ute och tittar nu. Ja, de står på balkongen och spanar efter. Nu går larmet. Perfekt. Då öppnar de dörren i alla fall. Hör du mig? Tjena, Micke heter jag. Jag tröttnar på att kolla på en tegelvägg. Får man komma in och hälsa på? Ja, vänta. Tjena, Mick. Jag tänkte att jag skulle hälsa på här. De är inne här nu alltså. Åh, gud. De kommer att gå och söka här inne nu säkert, tror jag. De är alltså på övervåningen. Ja, de gick upp nu till köket där uppe. Jag ska gå hem. Men det var tjejerna som var inne. Det var tjejerna som var inne. Trycker du? Nej, det måste. Men vi har ju varit ute nu. Ni har varit ute. Brandmannen heter, de har inte varit här. Ja, nej, de har inte varit här. Det är säkert alltså. Alla kan lita på en brandman. Det är så skönt att ligga här när vi vet att vi letar mycket. Ett brandman är det kan man lita på. Var så säker på det. 15. 5 på varje fel. 5 på varje fel. Ja. 4 brandman och 1 brandman. Här sitter jag alltså med två stycken rymmarhjältar som man vill säga. Det är Peter Hellström och Jonas Lindberg. Jonas Lindberg, världens mest trovärdiga lögnare måste jag säga. Det tycker du? Det var ju lysande. Ja, man försöker göra sitt bästa. Vet du. Fast det kan bli lite problem när man ringer Hörnesands brandkår sen och säger ja, det brinner hos mig, ja vi kommer. Ja, tjenare tänker man då. Ja, men... Vi hade ju lovat dem att vi inte skulle säga någonting så då fick vi ljuga lite. Ja, Peter. Hur länge stod Micke utanför brandstationen? Det var någon par timmar, säkert. Han stod där och tryckte? Han var rätt svettig, ja. Ni hade rätt roligt. Ja. Jättekul. Och så trackade ni tjejerna lite också? Ja, det var ju lätt att stressa dem. Men sen fick de sova över där? Ja. Ja. Vi ska se om vi har kontakt med... Hej, Liz och Eva. Har ni några saker som ni vill hälsa till era brandmanshjältar? Vi älskar dem. De är så snälla, de är så fina. Jag tror att ni har fixat en dejt för kvällen då. Där har du. Ja. Har du taxi till Västerås? Ja, jag ska tala med en kille som inte är fullt lika populär och inte tycker lika mycket om brandmännen. Nämligen Micke Reutersvärd. Hur går det för dig då, Micke? Jag letar. Det har jag gjort hela veckan. Det är väl som vanligt för oss killar när vi ska jaga tjejer att vi aldrig hittar dem vi vill ha. Jaha, men hur går det då? Just nu är jag nere i hamnen. Vi har fått tips här om en telefonkiosk som ska ligga på en avlägsen plats ute på någon kajkant. Hur många telefonkiosker du har avverkat? 12-13 stycken någonting. 12-13 stycken, för nu har du bara 24,5 minut på dig. Nu börjar det brinna lite i knutarna nu. Det känns så himla uppmuntrande att höra, Martin. Nej, tack ska du ha, men lycka till ändå. Vi går tack, över till Martin. Sofia som bara har 20 minuter på sig att hitta sina. Där sitter du och läser kartan. Ja, men nu har jag fått ett hett tips av en dam som har kört förbi en telefon som ska sett två killar på Engelbrektsgatan. Men det här att köra bil, prata telefon
Och karta är svårt kan jag säga. Det är ungefär, ja, nej, men ja. Ja, jag tror inte att så många som här, törs. Det här området har jag letat igenom. Nu börjar jag leta där. Fast jag menar... Om tack för den lysande beskrivningen. Ja, vi ska se hur det ligger till i kiosken hos Dan och Daniel då. Ja, det är lugnt. Det är lugnt. Det händer ingenting omkring er. Det är mycket trafik. Det är nog fest här utanför. De saker som händer påverkar oss inte. Det är under 20 minuter kvar nu, grabbar. Mm. Under 20 minuter. Så här nära har ni inte varit på hela kvällen. Men damer och herrar, vi ska ta en liten paus. Vi ska lämna plats för lite information, lite reklam. Men vi är tillbaka direkt efter pausen. Och då får ni veta. Kommer Dan och Daniel stå där i sin telefonkiosk och bli relativt rika? Kommer Liz och Eva klara sig i sin telefonkiosk i Västerås? Eller kommer spaningshundarna... ja, ni vet vad jag menar. Kommer de att hitta dem? Det får ni veta efter pausen. Välkomna tillbaka. Välkomna tillbaka till På rymmen, programmet som inte bara pågår 24 timmar per dygn, 7 dagar i veckan, utan även arbetar under pausen. Göran, kom, berätta. Nu är det ju fruktansvärt nära här om ni ska lyckas eller inte. Vi börjar med att titta på Göteborg här. Vad har hänt här i Göteborg? Ja, om vi tittar på Göteborg här så har vi då först åkt ifrån Heden. Var ligger det? Visa, peka. Om vi tittar, Heden ungefär här va? Ja. Vi har åkt in mot centrala centrum, gått igenom Avenyområdet. Vi har åkt ut emot Haga lite grann. Ja. Och just nu är de ute för, ja, även Liseberg. Och sista adressen här var på Engelbrektsgatan. Ja, vi ska se hur det går. Sofia, var är du någonstans? Sofia? Jag har verkligen insett att Göteborg är väldigt stort. Men vänta, hallå. Här är några, här. Det här är två killar. Leta. Jag måste skicka ut motorcyklar och leta. Tyvärr kan jag inte åka med. Det är bra. Men... Sofia, kör på. Okej, vi tar Dan och Daniel. Hur går det för er? Ser ni någonting där? Nej. Vi har det betydligt lugnare än Sofia kan vi säga. Lite nervös än man är. Lite kontemplativ. Två vandrande volym, mina damer och herrar, har vi i den kiosken. Det är solbrännan som lurar dig. Och Göran så börjar komma igång så det dånar om det här. Det är inte urset vi är ute efter nu. Okej, vi tittar på Västerås här då. Hur går det för Micke Reutersvärd? Var har ni varit? Ja, Rocklundahandeln börjar ju vi här. Ja. Och sen så har vi ju åkt, kan man säga, över Nordanby Gärde. Och vidare så här Hagaområdet. Och nu tror jag vi kommer att klara av hela hamnområdet här framöver. Hela hamnområdet? Jajamän. Ja. Och det är inte så många telefonkiosker kvar att klara av. Nej, alltså. Vi har gjort ungefär nästan 20 av de här 44 som finns. 8 minuter kvar på grabbarna, 11 lite styrt på tjejerna. Ja, vi ska ta och titta hur det går. Hallå, Mikael Reutersvärd, hur går det för dig? Mikael Reutersvärd springer där, han ger... Tiden är det här, tomma kiosk, jag måste ha fler tips Martin. Kom igen! Se att folk ringer. Ja. Jag är ensam. 086... Jag menar, sätt fart! Lugn gubbe. Det här är Göran, spaningsledare. Lugn och sansam. Men det måste ju hända då. Nu när det bara är 7:27 kvar och det jagas så ska vi alltså för killarna och tjejerna 11:08. Hur går det för er tjejer? Märker ni någonting där runt? Ser ni någonting? Nej då. Fåglarna kvittrar. Det är jättelugnt där. Ja. Om ni undrar hur mycket det är som står på spel så kan vi fråga grabbarna först. Har ni en aning om grabbar hur mycket pengar ni kan vinna om bara 7 minuter? Nej. Ert uppdrag var alltså att fika hemma hos en rikskändis och utföra en liten föreställning sådär. Nu ska vi se hur mycket pengar de tjänar ihop under veckan. Lördag hemma hos Stefan Mellqvist, legendarisk programledare för Boktipset. En rikskändis som heter Duga. Godkänt. Söndag killarna träffar bandystjärnan Hasse Johansson. Men Sofia lurar i buskarna och snor tillbaka vinsten. Inga pengar. Du är så fin, vår lilla Newton. Du är så fin, vår fina... Måndag, killarna fintar med rikskändisen Newton på Kolmården. Och medan Newton gör sitt bästa för att signera idolfotot letar Sofia rymmare hos Kai Kindvall i studion. Godkänt. Ja, det var ett uppträdande. Newton dansar och käkar. Tjena! Hej! På
På tisdag fortsätter Sofia att värva rikskändisar nu i Örebro-trakten. Sven Dahl och Dahlqvist, ser du de här killarna? Snälla, ring till mig. Samtidigt hälsar Dan och Daniel på hemma hos simmaren och OS-medaljören Pelle Holmertz med familj. Showen får godkänt, men nu brister grabbarna i uppmärksamhet och promenerar rakt in i Sofias kamera på Örebro station. Inga pengar den dagen. Onsdag, påhälsning hemma hos Per Granberg, sångare i Karta 77. Kanske inte vår mest välbekanta kändis. Men vem kan motstå ett sånt nummer? Vi godkänner 5 000 kronor. Torsdag, killarna fortsätter norrut och hälsar på hemma hos Dalmasen och rockgitarristen Claes Yngström. Procent godkänt, 5 000 kronor. Sammanlagt 20 000 kronor i potten. Va, de var hemma hos gitarrhjälten Claes Yngström. Det var bra. När det gäller tjejernas pengar så blev det följande resultat när de skulle ut och göra en rocklingstävling med fem personer i uniform. Så här blev det. Lördag, utan att tjejerna märker det, smygfilmas de på Arlanda och uppdraget utförs förgäves i Umeå. Inga pengar. Söndag, med Micke i Hasunan lyckas Eva och Liz samla hela Härnösands brandkår och kammar hem första vinsten på 5 000 kronor. Måndag, Konsumpersonalen i Ånge ställer upp och tjejerna klarar dagens vinst på 5 000 kronor samtidigt som Micke ligger och spanar på Stortorget i Sundsvall. Tisdag, Orsa i Dalarnas hjärta och fem små sjuksystrar vickar på stjärten. 5 000 kronor. Onsdag morgon, Micke kommer till hotell Brage i Bålänge där rymmarna har sovit. Bara för att nesligen bli filmad av Eva och Liz. Med Micke i Ludvika kan rymmarna tryggt slå till på Sveatorg i Bålänge. Bärgningskåren utför en paraduppvisning och segraren koras med en kylskåpsmagnet. Godkänt. Torsdag. Uppdraget utförs med hoppande poliser i Karlstad. Totalt 25 000 kronor i botten. Kronor på spel för tjejerna. Nu när det är 7:15 kvar för tjejerna och bara 3:28. Göra. Nu är han till sig trasen här. Ja, hur går det nu då? Ja, Dan och Daniel är lite tufft här, men jag hoppas här att hon är utanför Valand här. Vi börjar med att titta på kartan då, eller ska vi prata med Sofia? Vi pratar med Sofia först. Sofia, hur går det? Sofia! Stå på! Vi ska svänga här. Vi tittar på kartan då, ska vi se. Över Göteborg, ska vi se var de är någonstans. Där är de vid Ullevi igen, har de gått tillbaka? Nej, de skulle vara vid Valand. Valand! Ja, Göran. Ja. Där ska vi se. Nej, de är inte där. Vi går till grabbarna då. Dan och Daniel. Ja. Ja, hur går det? Är det lika lugnt fortfarande? Ja, visst. 2:40. Nu är det nu kvar till Sofia har misslyckats med att hitta er. 2:40. När det är en minut kvar, då kommer jag att tala om var den riktiga telefonkiosken ligger för att de ska få en chans. Där är Sofia. Hur går det för dig? Ja, det här är tufft alltså. Jag vill verkligen inte se sur. Hoppa i bilen. Vänta, får jag höra vad hon säger nu. Vad säger du? Jag är sur och arg. Det finns ju många telefonkiosker i den här stan. Ja, 200. Jag har säkert kolla 20 nu, men det känns lite hopplöst. Men nu får jag tips lite här och var från de här motorcyklisterna. Så jag ska kolla upp några till. Men tiden är knappt, det vet jag alltså. Det ser inte så bra ut för dig. Hej, Micke Reutersvärd då. Hur går det för dig? Det är på Johannesbergsvägen, precis avfarten till flygplatsen. Micke! Ja. Dra till Johannesbergs camping! Vi har mikrofoner och det sänds automatiskt. Alltså. Kör! Johannesbergs camping! Ja, jag förstår att det varit lite krisigt för kungen mellan varmen. Tjejerna, titta där har vi alltså Johannesberg. Och då ska alltså tjejerna... Tjejer, hallå? Liz och Eva? Johannesberg, är det någonting som ser bekant? Det ser lite bekant ut det här. Camping. Är det? Är ni på Johannesberg? Ja. Ja. Va? Ja, det är vi. Ja! Ja, men frågan är ju, kommer Micke hinna fram dit? Är det nej, inte... nej, nej! Micke! Nej, ni är alltså inte där. 4
4 minuter och 55 sekunder kvar. Det är ju spaningen så jag blev där. Ni sa fel. Ni sa fel. Ni är inte där va? Vi hör inte dig. Vi hör ju inte i luren nu. Vi hör ingenting. Vi hör ingenting i luren. Martin, hallå. Hej, hej. Okej. Okay. Det är alltså nu bara, nu ska vi gå in till killarna. Vi går över till killarna nu, grabbar. Mm. Nu är det alltså killar. Nu måste jag bara hitta den rätta lappen här. Var är de någonstans? Var är de? Ni är i hörnet på Treriksgatan och Skaragatan. Det tror jag nog. Ja, det är riktigt. Och då har Sofia fått det meddelandet. Sofia, i hörnet Treriksgatan, Skaragatan. Har du en sportmössa och tar du dit? Men kör! Ja, jag kör. Men du vet ju inte var hon är. Ska vi se på en karta om hon är i närheten? Ja, jag kör. Var är du någonstans? Ja, just nu är jag en bit därifrån, men det finns en liten chans att jag hinner. Ja, men lägg på, det är bara 15 sekunder kvar! Man får inte köra genom parken. Dra! 10, 8, 7, 6, 4, 5, 6, 7, Gratulerar! Vi har vunnit 20 000 kronor och ska ut en vecka till. Men stanna kvar i telefonkiosken, grabbar. Vi måste följa. Vi måste följa de andra. Liss och Eva, var är ni? Var vi är? Nej, men hur mår ni menar? I telefonkiosk. Ja. Er lurar man inte i första dagen. Har ni sett, ser ni några billykter? Det verkar så mörkt omkring. Ser ni Micke Reuterswärd? Är han på väg? Nej. Han är inte här, vet du. Okej, han har 3 minuter på sig nu. Micke, hur går det för dig? Är du på rätt väg? Ska vi se på en karta då? Ge mig tid, Peter. Tid? Du har 2.49 på dig. Det här... Nu verkar som han kör fel håll, eller så är det vår teckning som är felritad. Ja, men nu vänder han sig. Där vänder han. Oj, vad han vänder fort. Han kan köra. Ja. Jag har 2.35 kvar. Var? 2.35. Johannesbergs camping. Jag klarar inte, vi klarar det. Okej. Okay. Är det rakt fram här? Ja, men hur ska vi veta om det är rakt fram? Det är lite upp till dig också. Martin, du får hjälpa till lite. Ja, men jag vet väl inte. Var är du? Det är bara 2.20 kvar. Johannesbergs camping, där nere vid badplatsen. Det är ju campingplats. Jag tycker att det vore oerhört trevligt om tjejerna klarar sig. Vad tycker du? Vi måste försöka. Det är trots allt 2 minuter kvar. Ja, 2 minuter. Där står tjejerna och kan inte bättre. Det är bara be till Gud och hoppas att det här ska fungera efter alla. 2 minuter, nu är det under 2 minuter kvar. Nu är han väldigt, väldigt nära, kan jag meddela. Campingplatsen. Nu är han väldigt nära campingplatsen i Johannesberg. Den ligger inne på campingen och det är ungefär 25 meter innanför en bom. Ja, men skäll inte på mig. Du är... Nej, men jag är nära nu, Martin. Om 38 sekunder, 37, kommer jag tala om vad den rätta adressen är. Då kommer ni få veta om du är helt fel eller helt rätt eller vad det nu är. Här är någon campingplats. Använd helljuset. Rik inte så. Jag tror att det är här. Nej, vad fan. Tänk om det är... Här är en campingplats. Hel ljuset. Är det här campingplatsen? Men hur ska vi veta det? Vi är i Stockholm. Jag pratar inte med dig, Martin. Nej, men jag har, förlåt. Jag blir så till mig också. Fixa spaningsledningen nu. Ja, nu är det... måste funka. Nu är det en enda minut kvar. En minut. Kom igen. Kom igen. Jag ska se om det är då. Kom igen. Den rätta telefonen är på Johannesbergsplats. Johannesbergs badplats är vi på. Det kan bara finnas en telefonkiosk där. Är det dem? 49 sekunder kvar. 49 sekunder. Där är han vid kiosken. Var är han nu då? Ja! Kom igen! 40 sekunder kvar! 40 sekunder kvar! Kom igen! Jag har aldrig sett två tjejer vara så glada för att åka fast någon gång. Det var ju oerhört trevligt. Jag var lite ledsen till det. Gratulerar Micke. Var ledsam tjejer. Hur känns det tjejer? Varför? Fruktansvärt. En vecka. 7 dygn. Jag har varit
nonstop. Jag har varit till mig här så att jag måste ge mig ut. Ja, stå kvar i kiosken. Vi kommer återkomma. Gratulera till en lyckad historia. Vi ska skicka ut givetvis omedelbart ett alldeles nytt rymmarpar. Ett par åkte fast, men självklart så går jakten vidare. Vi ska jogga nästa vecka också. Och det här är det nya rymmarparet. Välkomna. Tack. Hej. Det här är alltså Tord Kärnström och Laila Filander. Men ni är inte tillsammans, inte? Jo. Ja, men, jo, men liksom... Okej, okay. Men ni kommer från Åkers Styckebruk. Ja. Lite kan man säga lokala kändisar där nere, för att ni medverkar i Åkersrevyn, den lokala revygruppen där nere. Folk där nere vet vilka ni är. Ja. Okej, okay, jag tror att ni har lärt er en del om den här kvällens rymningar, så att ni kan dra lite begåvade slutsatser av det här och vet hur ni ska göra, eller hur? Ja, vi försöker. Ja, bra. Okej. Okay. Lägg upp era personliga tillhörigheter. Allt utom kläderna. Inga plånböcker får ni ha med er. Jag har ett vanligt lägg, det är allt. Här i, de här, är det allt ni har på er här? Gud, vad lägger med oss? Väcker inte. Ja, skynda på nu, det är direkt sen. Ja, men kom igen då. Ja, men våtservetter, herregud, tänk själv. Här har ni ryggsäckar. Kameran ligger i någon av dem. Och de kommer alltså, kameran kan ni ta upp redan nu. Och ni kommer alltså att få lite hjälp så här i början. För vi ska ju byta spårhundar nu och ni ska ut. Utanför studion här så står en taxi med 200 kronor på termometern. De 200 kronorna, ni får fara för 200 spänn åt vilket håll ni vill. Så ska jag hålla spårhundarna kvar här. Är det något mer ni undrar över? Nej. Nej, det är bra, för då ska jag också tala om att ni kommer att få ett uppdrag. Tord och Lailas uppdrag, det som ni ska utföra varje dag under hela veckan. Det står, jag är alltid svettig, står i det här. Är det någonting mer ni undrar över? Nej. Ingen fusk, för då blir inga stålar. Ge er iväg. Bra. Givetvis ska vi också ha några som är på jakt efter de här två nya spårhundar. Nu ser ni den något uppspelte Göran Bergström genomgå metamorfos och bli konstant uppspelt under en vecka. Därför att Göran, du ska vara avbytare. Du nu går från spaningsledare till spårhund. Jajamän. Och nu ska du ner till Göteborg. Nu kommer jägaren fram igen. Man känner riktigt hur det är. Nu är du inte lika seriös, skulle jag säga. Nu går de med papperna här. Nu tittar vi på monitorn. Här ser du att de är på väg ut i taxin. Där står en lätt, lugn taxichaufför och väntar på en 200-spänskörning. Och då är kassa om att... Ja, de har stuckit! Jaha, se där, ja. Och du ska ner till Göteborg. Ja, men jag ska lura dem. Det är ju så här att man får inte fisk alla gånger man är ute, va? Nej. Men jag ska se till att det nappar rätt bra på vägen. Om den här människan lyckas, det kommer ni få se på fredag. Vi ska visa den andra spårhunden. Ge er iväg så fort det går. Det här är Sanna Gutestam, skådespelerska. Du har jobbat på tv också. Har du tränat i att jaga upp rymmare? Ja, och jag känner mig lite uppjagad själv just nu. För ja, du har varit ute i 1,5 minut. Ja, och jag tycker att det är ett ganska moraliskt försprång de får. Du kan väl berätta, Sanna Gutestam kommer nu att berätta hur hon hade det som barn. Snälla Martin, jag älskar verkligen att prata med dig, men kan inte vi ta det vid senare tillfälle? Jag vill också passa på att meddela att det här är alltså den reglementsenliga spanarkostymen. Den är oerhört praktisk. Hur har du tänkt nu liksom? Men jag springer jättebra i det här. Ja, jag tror jag säkert. Ja, det är nog den enda som gör det, annars hade nog Ludmilla gjort det här på det sättet. Ja, ge dig iväg, jaga. Nu har du fått ungefär ett litet försprång. Vi måste gå tillbaka och... prata lite nu. Det hängde ju lite på hålet där, Micke. Ja, alltså när jag var 50 meter ifrån Martin, då såg jag inte ens att de stod i kiosken. 50 meter ifrån, så såg du? Varför då? Nej, de har mörka byxor, de små filurerna. Och så stod de liksom invid de här små stolparna, så att man ser inte benen som sticker ner. Nej, det är alltså en fördel att vara lite smal om man är rymare sådär. Tjejer, hur känns det då? Det var nära. Jag vill tycka det. Ja, men bättre lycka nästa gång. Det är bara att skicka in nya ansökningar, hörde på att säga. Ja, visst vore det skoj, va? Ja, jag tycker, det vore väldigt kul att ha med er igen. Tack så hemskt mycket för allt fint rymmande ni gjorde under veckan. Och så till lyckostarna.
över till Dan och Daniel som är 20 000 kronor rikare. Ja. Där... ja, vad bra. Och så tackar vi Sofia som jobbade jättebra. Och om de lyckas nästa vecka, alltså det är så här, nu går vi alltså över i en ny rymmarfas. För grabbarna ska alltså ut och rymma igen. Och nu står det 10 000 kronor för deras del på spel. 10 000 per dag. Så att klarar de alla uppdrag och hela veckan utan att bli filmade och klarar sig nästa vecka, då kan de vinna 70 000. Och om ni vill se hur det går, så skulle vi vara väldigt glada om ni ville komma tillbaka. Tack så mycket för ikväll. På Rymmen är tillbaka nästa fredag klockan 8. Välkomna.